När jag får en sån här uppgift så går jag tillbaks till formelbladet. För jag tycker att jag känner igen det här 47,7%. Tittar jag på formelbladet för normalfördelat material så ser jag att 2,3% av alla mätvärden befinner sig i det här området. Och från någon start här långt, långt bort fram till medelvärdet. Så har jag 50% av alla observationer i ett normalfördelat material. Och 50% ligger ovanför. Och 50% minus de här 2,3% det är ju de här 47,7% Så 47,7% de fördelas i det här området. Se om jag kan skissa upp det. Det är det här området. Som vi pratar om. Sådär. Och här har jag då medelvärdet. Sådär. Och så sen om jag vill hitta standardavvikelsen. Så är ju då det här värdet A. Det står ju för det här. Det är då medelvärdet minus två standardavvikelser. Så det här är värdet A. Och avståndet därifrån till dit. Det är ju en standardavvikelse. Och Avståndet därifrån till dit är en standardavvikelse. Så För att räkna ut hur stor en standardavvikelse är så tar jag medelvärnet. Jag drar bort det här lägsta värdet som är minus A. Och Det här är då avståndet därifrån till dit eller därifrån till dit. Och så sen Eftersom det här då är två standardavvikelser så ska jag dela med två. Så svaret här... Oj, svaret här ser ut på det sättet.